Inför kvällens fotbollslandskamp Sverige-San Marino laddar de svenska fansen upp här på Möllevångstorget i Malmö. Ja, 1 eller 2-0 vinner vi med. Det är Zlatan som avgör. Och jag är faktiskt lite kär i honom. Ja, jag har spelat på det i en roll. Det är väl lite kanske att hugga i, men ändå. Du, berätta, Camp Sweden, vad är det för något? Ja, det är ju en ideell supportförening som stöttar svenska landslaget. Som har varit officiell förening då, så att säga, sedan 2007. Förlåt, 2006. I vimlet hittade vi Alva, Joakim, Sofia och Ella Volmer från Ystad. Och pappa Joakim tippar resultatet. 10-0. Jag kör en stänka. 10-0. Hur går matchen ikväll? 5-0. Och vem gör målen? Jag hoppas ju Källström spelar så han får göra 2 i alla fall. Sen Zlatans tur måste det vara. Maria och Johnny Fält var på plats utanför Swedbank stadion redan 4 timmar före avspark. Så här tippar de. 5-0 till Sverige. 4-0 till Sverige. Det ska vara en enkel match för Sverige idag så.